Så då ska vi se mellan bana 1 och 4. Vi har här, man leder på första banpar med 42 upp för Blåhög. Banpar 2, 62. Ja, ser det ut som man har koll på det här. Med Magnus som har ett hål på banpar 2, eller bana 2, ska vi se. I 8 och 10. Ja, man plockar in. Alltid viktigt att ta käglor. Jimmy får Lavisit, sätter en dubbel. Lavisit ser allt mer ut att gå i en uppförsbacke. Det här kan man nog inte göra så mycket åt. Ja, jag vet inte om man kan träffa mer rätt än sådär. Eller så är det för bra träff. Ja, ja. Åttan är kvar på bana 2. André med ett kanske mindre bra slag, men femman är kvar till att spärra. Och där kommer faktiskt Rickard undan en så kallad double wood. När man har två käglor efter varann. Lite lättare att spärra är bara en kägla. Ja, som sagt, lite lättare att spärra in kan man säga där. Christian lämnar en tomruta. Och han har dessvärre två också. Och Rickard städar upp. Ja, Magnus. Fyran kvar. Då ska vi se. Har vi. Än så länge är det bara fullt. Är det minus längst ut. Ja, Patrik. Ja. För en singel efter ett hål. Ja, nu ropar också publiken på att man vill ha lite mer action i spelet. Man vet att Brohög kan naturligtvis mer. Och det här spelet är väl lite lägre nivå än vad man presenterade innan. Ja, Hassan är åtminstone glad med en dubbel. Och då ska vi se. Ja, lyckad. Ja. Singel var det precis som han sa. Och André blottas med tian. Den vill inte ge sig. Christian träffar rätt. Lavisit. Ja. Ser bättre ut i det där slaget ju. En del folk börjar samla sig här nu. Ny match efter detta. Den plockar André enkelt väck. Ja. Den där träffar Patrik var ju så fruktansvärt ren att till och med den står och skakar kvar. Men sjuan ger sig inte. Då ska vi se. Magnus efter en tomruta. Vad kan han göra? Ja. Oh. Den träffar högt den också, men trean blir kvar. Aj. Aj, aj, stampen. Lite slav. Ja, en ruta kvar. Det är på Hassan. Och Christian har sett en dubbel i Lavisit. Som det ser ut nu så är ju det här absolut över. Det pekar ju allt mer på det. Att Brohög ska gå mot en ytterligare en seger och bibehålla sin
obesegramhet i sin serie. Med det så har man väl antagligen bestämt att man siktar på Division 1 nästa år. Tyvärr hänger ju allt sånt där på kvalet. Att man tyvärr ibland inte lyckas i kvalet och då får man börja på ny kula. Ja, sista slagen här för tredje scen. Kryss på André. Och Patrik tar sig tillbaka med en strike. Ja, ska vi se. Då ska all personalen ner tydligen och fixa någonting. Patrik igen. Och där får han ner också. Sjuan. Ja, det är lite bättre. Plocka veka allihopa. Hassan. Ja, bra, sjuan kvar tydligen. Hade fyra i rad. Kunde fått sin femte. Ja, Magnus vill nog köra ut här så han får lite mer. Vi ser vad kan det bli av det slaget. Och det ser ju så rätt ut som det bara kan. Det är ju det där med känslan när man gör rätt. Och Patrik sätter tre i rad. 1-6 i serien. Ja. .652. Och då ska vi se. Hans kollega har lika mycket. Han kan ju utöka, Rickard. Ja, det har du rätt i, Rickard. Det sa verkligen puff istället. Det blir förmosen att springa ner i andra sidan av Staffan står på hämta den. Christian Lavesit lämnar tre över lilla staketet. Och samtidigt så ska André plocka en där. Ja, det gör han. Lite otursamt. Får den där. Rickard, 7-11 med sista slaget, kan få över 7-30. Ja, Magnus spärrar och även så gör Rickard. 7-31, som han ser som ett väldigt bra resultat. Det är inga dåliga siffror, det är inte. Två på Magnus. Ja, han behöver alla strike han kan få. Så han kan försöka komma upp mot 600. Antar jag man vill nå. Magnus sätter ytterligare in. Ja, och det här är ju totalt över för Lavisits del. Som sagt, blir till att rikta in sig på nästa match i Baltiskan. Ja, då väntar vi på att fjärde scen ska gå igång och vi återkommer då.